Vi träffade er i samband med Q2 och nu är det dags för Q3-rapport. Vad har hänt sen sist? Ja, vi känner att vi har väldigt mycket inflöde av affärer. Vi har tagit en stor affär i ATG i Sverige, jätteglada för det. Vi ser att vi ökar de repetitiva intäkterna. Precis det som är den grundläggande i vår affärsmodell. De repetitiva intäkterna, så vi också säger kontrakterade tjänster. Så vi känner oss väl rustade för fortsättningen för kommande kvartal. Vi har också levererat ett kanonkvartal i Q3. Som du säger så rapporterar ni ett starkt Q3 med rejäl ökad omsättning och resultat. Kan du ge oss en övergripande kommentar kring rapporten? Ja, nettoomsättningen ökade med 172% till 117. Fantastiska siffror. De kontrakterade tjänsterna, de ökade med 78%. Också bra. Och när det gäller att vi har ett bra inflöde när det gäller affärer. Vi levererar bra till befintliga kunder. Vi levererar nya affärer. Och det skapar också en tillväxt i de repetitiva intäkterna. Eller de kontrakterade tjänsterna som vi säger. Om vi grottar in oss lite i rapporten så beror en stor del av omsättningsökningen på ert rekordavtal med ATG. Hur fortlöper avtalet framöver och hur kommer det påverka siffrorna och även bruttomarginalen? Nu är det 2 faser egentligen i den affären. Vad vi gör just nu så rullar vi ut till 2000 spelombud. Vi gör 6000 installationer. Och det innebär egentligen att det är mycket hårdvaruleveranser och det påverkar bruttomarginalen. Men när vi väl har gjort installationer och kommande kvartalen så kommer de kontrakterade tjänsterna att öka. Så att med en hårdvaruleverans kommer också när det är färdiglevererat en kontrakterade tjänster. Och det är vad vi också kommer att se från ATG. Ni har varit aktiva på förvärvsfronten med bland annat det norska bolaget Pronto TV som nu har slutit avtal med Specsavers. Hur upplever ni att ni har lyckats integrera och ta tillvara på synergierna i förvärvade bolag? Jag tycker någonstans att alla de förvärv vi har gjort har varit bra. Vi har fått tag i bra organisationer, bra människor, bra entreprenörer. Det vi kan se är lite annorlunda idag än det varit tidigare, att affärerna blir mer internationella. Alltså Specsavers är ett typiskt exempel på att man tittar på internationella utrullningar. Och det kräver lite mer av organisationen. Så vad vi jobbar med idag är att försöka se om vi kan hitta synergier mellan verksamheterna. Att vi kan hjälpas åt när det gäller internationella utrullningar. Alltså hitta helt enkelt synergier i organisationen. Så vi kan utnyttja varandras kompetenser globalt. Kan det ske ytterligare förvärv framöver? Vi har alltid sagt att vi ska göra förvärv och vi kommer att göra förvärv. Vi har inte stopp på den processen utan det gäller bara att vi hittar rätt typ av förvärv till rätt peng. Om vi kollar på er intäktsmix så stiger återkommande intäkter. Vad är era förväntningar när det gäller återkommande intäkter framöver? Det är en viktig del av vår affärsmodell. Det är de kontrakterade tjänsterna. Vi kommer alltid ha ögonen på det. Det är en tecken på att vi växer när vi ökar dem. Det handlar också om hur vi förvaltar våra befintliga kunder. Jobbar vi hårdare, mer intensivt med de kunder så kommer också de repetitiva intäkterna eller kontrakterade tjänsterna att öka. Men också ett inflöde av nya kunder skapar kontrakterade tjänster. Så det är en viktig del av oss och det slår igenom i vår resultaträkning och vi kommer där få effekter för bättre resultat. Jag tycker någonstans i Q3 har du sett det. Att vi har i Q3 varit väldigt duktiga på att jobba med befintliga kunder, öka de repetitiva intäkterna. Vi ser också att förvärvens resultat slår igenom så vi har väldigt bra resultatutveckling i Q3. Avslutningsvis Leif, vad är era största fokusområden inför 2019? Jag nämnde tidigare att vi ser någonstans att kundernas affärer blir mer internationella. Så vad vi vill göra det är att harmonisera plattformarna, jobba med samma idéer när det gäller erbjudanden i de olika länderna, men jobba med ett gemensamt varumärke. Det blir viktigt för oss. Tusen tack. Tack.